är vi i byn Grånäs i Järna och vi är på Järna hembygdsgård. Och bredvid mig så har jag Maud Granberg och vi ska prata lite om Järnadräkten idag. Maud, vad är det som är typiskt med Järnadräkten? Ja, det är lite svårt att säga för att det finns inte några riktigt typiska saker. Men ändå om du ser på fotografier från tidigt 1900-tal så kan man se att det där är en Järnadräkt. De är från Järna. Mm. Och då handlar det om liksom, förhållandet med överdel och underdel. Och hur man har satt härskare och de stora vita ärmarna på blusan. Mm. Så det är lite mer hur man klär sig, ja. Mer än mönster och randningar och så. Ja, för att det finns så många olika saker. Mm. Hur kan det här komma sig då, tänker jag? En väldigt bra fråga, men kanske handlar det om att frikyrkorörelsen var stark i Järna. Ja. Det kan ha spelat in, men det är inte säkert. För en annan folkrörelse, nykterhetsrörelsen, där hade de Järnakläder på sig ofta och tog fotografier, så att det finns bevarat väldigt mycket. Ja. Men det var ju också en period när bruket av sockendräkten höll på att försvinna alldeles. Och att det fanns en försök att rekonstruera. Och då kanske man hade glömt bort ett gammalt dräktskick och tog saker och ting som man tyckte passade. Så att det fanns olika typer av kjolar som var i bruk blandat och som är det fortfarande idag. Men som kanske härstammar från ett gammalt bruk. Så att då var det ju reglerat vad man skulle ha på sig till de stora kyrksöndagarna till exempel. Mm. Eller vid bröllop. Första dags, då såg man ut ungefär som bruden, lite finklädd. Andra dagen då var det en grön kjortel som man skulle ha på sig. Tredje dagen kanske att det var en gul kjol med gul och svart varp och blandade inslag också, så att en gulsvart känsla. Ja. Men då finns det någon annan upptäckning som säger att man har hittat en gul kjol som var en skurkjortel. Så att hur det där har gått till riktigt, det vet man ju inte. Kanske var det ju så att man använde fina kläder så länge de var fina och sen övergick de till ett bruk i vardagen när man höll på att skura eller någonting, för då var det trasigt och inte lika fint. Ja. Jag tycker det är intressant att du pratar om den här gulkjol eller gulkrokskjol, för det finns ju belägg just för i Järna då, och även i Möckfjärd och i Malung. Men jag vet att det finns ju inte så många bevarade, och ni har ingen bevarad här. Nej. Va? Utan det finns uppteckningar om den här gulkrokskjolen då. Men när du säger det här att dräkten höll på att försvanna, när i tid är vi då ungefär? Ja, det är lite osäkert, för att det finns några uppteckningar från redan tidigt 1900-tal. Ja. Att någon som reste och gjorde uppteckningar såg att då fanns det nästan bara ett 10-tal manskläder kvar, stod det, inte bland kvinnorna. Jag tycker inte att det stämmer riktigt, men tidigt 1900-tal, och det är ju också lite motsägelsefullt med tanke på att hembygdsrörelsen var så stark då på andra ställen. Ja. Kanske var det frikyrkorna som spelade in där lite grann, men det är väldigt svårt att säga. Kan ju vara en kombination, precis som det här du berättade, att det försvann mer och mer. Men sen att man tog upp det igen då på 1900-talet och rekonstruerade den igen. Lite senare, vid 30-40-talen började det bli intressant här. Ja. Så då finns det ju en kvinna som heter Ann-Marie Järhagen som gjorde en artikel som finns med i Dalarnas hembygdsbok och som sen blev ett särtryck också över det hon visste då och de sagesmän som hon hade som kunde förmedla lite. Och redan då så är det den här blandningen att man inte vet tydligt varför man har en randig kjortel som jag har här till exempel och på den här svarta botten, eller en grön randig kjortel till exempel. Så man blandade friskt och tog det man tyckte var fint. Och något som var väldigt betydelsefullt, det var ju att gårdfarihandeln kom igång. Ja. Eller att man hade kontakter med
med handelsmän över till Norge eller om man reste på andra resor och såg fina tyger. Från början så var det ju hemvävda saker naturligtvis. Ylle. Och sen så kom det sånt som var slimskläder. Yllemuslinstyger och sådär. Tryckta kläder. Och då naturligtvis så fogar man in det i det gamla. Så det finns bilder på en randig hemvägd kjortel med Blommigt förkläde. Och i olika färger. Ja. Men de här blommorna är rätt så typiska för Järna ändå när man ser dem. Mycket grönt och lila, ska man säga. Ja, har ni eran? Ja, och det är fina färger. Ja. Du har ju en spännande kjol bakom dig. Den här svarta kjolen som är i ett vävsätt. Ja, det är gåsögon. Ja. Och man kallar den för kistkruskjortel. Och kista och krus och fint. Det var en väldigt fin kjol som användes vid de stora kyrksöndagarna. Ja. Så den där var man rädd om. Ja, så det här var mer en högtids... Mer än den du har på dig då? Den är ju enklare. Ja. Men idag så blandar man ju friskt alltså på... Och det är nästan svårt att säga att folk vet vilken man har. Ja. Eller... Jag säger vilken, men det är ju inte... De är ju så personliga allihopa. Ja. Jag har vävt mitt kjoltyg själv. Ja. Och då när jag gjorde det så upptäckte jag att från att vara så här dubbla rader så var det mitt i alltihopa en ensam. Och jag vet inte om det var ett fel. Ja. Men jag tyckte att det var så kul så att det där vill jag behålla. Så den som ärver den här kjorteln efter mig får fundera på samma sak. Ja. Men det här vävde du av ett gammalt mönster då, när du vävde det? Det var min mormors syster. Ester som hade den. Sen har ni ju lite, du har ju en fin huvudbonad och den här var ju också, den var nästan välanvänd. Men det här är eran huvudbonad då med ganska rynkad spets fram. Ja. Väldigt rynkad. Men det är den ogifta kvinnan. Ogifta kvinnans huvudbonad. Och du ser att jag har den, för den där gifta kvinnan, den är inte alls lika fin. Nej. Och det är sällan man ser den på gärna kvinnor idag också. Ja. De flesta använder den här. Även om man är gift idag? Ja. Det här är en mössa. Och den gifta kvinnans huvudbonad kallar man hatt. Hatt då. Men det är fortfarande en spets på det. Den är vit. Och ganska intetsägande. Den här knytningen med spets på. Det är en lång spets som man har. Ja. Och sen ska det vara bindlar i nacken. Ja, det såg jag också. Ja. Fina bindlar och band. Sen har jag någonting annat i knät här då. Också. Ja. För det finns ju en del broderier. Ja. På Järnadräkten. Ja, visst. Eller hur? Jajamän. Det är broderier. Du har ju en fin pryska på det, eller hur? Ni kallar ju eran kjolsäck för pryska. Ja, det är en pryska. Och där sa man för att den ska sitta på höger sida och den ska vara lite inunder så här. För man vill gärna att någon ska komma fram och titta på den fina broderiet. Aha. Man ska inte vara för prålig då heller och hålla där framme, utan man vill att komma och kika på min pryska. Du hade ju en till bredvid dig där. Se hur den ser ut då. Det är samma stil. Ja, just det. Mycket grönt och lila här med har kommit. Ja. Och grönt och rött. Men sen har du en sån där också. Ja. Med påsumsbroderier nästan. Ja. Och det vet vi ju att påsummen spreds ju lite. Både till Nås och till Järna. Jajamän. Så att... Och det vore väl underligt annars om inte fina idéer sprids och tas upp av vem som nu än ser dem. Och här då? Det där är armbindlar för mansdräkten. Det är brudgummen som ska ha så här riktigt fina. Ja, med grön botten. Ja. Och stjärnor sydda på den. Den är lite enklare. Bakom oss så har vi ju en tröja. Ja. Med stickade ärmar då. Ja. Och det här gröna tyget. Ja. Och det är nog mer arbetströja. Ja.
Och kläderna var ju inte bara för fint, utan de fanns ju hela livet och olika verksamheter. Och som vi sa förut, att när det blev slitet då tog man ju det ute på vedbacken eller var man var någonstans. Ja. Och någonting som var då så typiskt för arbetsklädsel, det är ju skinnet. Ja. Jag tänkte jag plocka fram det här. Skinnkjolarna. Ja. Och här så vill man gärna ha en röd kant på kvinnans skinnkjortel. Ja. Och ju bredare och styvare den var, desto finare, sägs det. Mm. Men så om man skulle sammanfatta några särdrag då med järnadräkten, vilket säkert kan vara svårt, men jag tycker mycket man ser grönt och lila. Färgerna, ja, de är viktiga. Det går inte med vad som helst. Nej. Och det ska stämma lite fint ihop. Ja, för det har vi ju sett. Du har ju ett halskläder på det som också är lite lila. Ja. Så den lila färgen har verkat slagit igenom här. Ja. Men att man gör mycket olika randningar då. Ja. Här har vi ju en randning också med en del lila i. Svart, grönt och lila. Är det då? Ja. Men det kan vara ganska mycket blått också. Men det är klara färger, klara fina färger. Hur används dräkten idag då? Ja. Ser man gärna dräkten mycket? Mest vid högtidliga tillfällen är det ju. Ja. Det är så att jag spelar fiol. Och då finns det ju människor som tycker att ska man spela fiol, då ska man ha på sig järnadräkten. Eller när det är midsommar eller liknande. Men det är inte så där riktigt livaktigt, tycker jag. Nej. Förut så fanns det en förening som heter Järnaslöjd här. Och de kvinnorna som var med och drev den, de är alla döda. Ja. Så att det fylls inte riktigt på, tror jag, underifrån sådär. Men om man är intresserad av att vilja ha en järnadräkt, hur gör man då? Får man liksom väva själv och göra allting? Eller finns det att få tag på? Eller? När jag var yngre, då fanns det kvinnor som sydde. Speciellt blusen och mannens skjorta och sådär. Ja. Och skräddare som visste hur man skulle göra. Det är sämre idag. Ja. Men jag ser också att det finns annonser ibland om att man vill köpa eller vill sälja en hel dräkt. Och då är det främst kvinnokläderna. Ja, just det. Det är inte likadant på här sidan. Nej. Men nu ska ju vi faktiskt få se en herrdräkt snart, eller hur? Ja, det ska vi. Det ska bli spännande att se. Men jättekul att få komma hit och få se lite olika plagg i järnadräkten. Och även om man kan använda lite olika saker som du säger, så finns det ju en hel del bevarat ändå som man kan titta på. Ja, äldre plagg och ta upp nytt och nya randningar och sådär. Men då kikar vi lite på herrdräkten då. Tack så länge, Maud. Nu har jag träffat en stilig järnakar, fast han är född i Vansbro. Och han har på sig en mycket stilig järnadräkt, tycker jag. Ska vi börja uppifrån så är det en hatt. Och sen har han inifrån då en vit skjorta. Här hade man ibland en nattkappa som var lite extra fin. Men Peter, som han heter, har en ganska enkel skjorta. Livstycket, eller västen som man brukar säga idag, den är rödrandig. Men den finns också i grönt, så det varierar väldigt även på manssidan. Men stilen, den är den samma, dubbelknäppt. Och en liten ficka här också. Här uppe vid halsen så har han ett rutigt tyg. Det kan variera lite, men det är ganska ofta just så här rutigt. Det kan vara lite blått ibland också. Skinnbracka med luckor.
och knäppning. Och sen har han blå strumpor med ett långt band som knyts så här. Och det ska inte hänga, har de gamla sagt till oss. Det ska vara knutet så där. Och här så är det lite blanka knappar och spännen på. Och skor som Finn-Olle gjorde. Och rocken, den är sydd i Transtrand då. Men efter Baggeårs modell. Baggeår som var en spelman som bodde här i Järna. Så med hyskor och hakar här i. Och den här lilla kragen som står upp. Stilig som få. Ska du vända dig om? Gör ett varv runt. Så ser man den här fina skörten här också. Det var mansdräkten. Och jag har på mig en Järnadräkt för kvinnor. Och som sagt, det går att variera ganska mycket här också. Finn-Olle gjorde mina skor. Jag har röda strumpor. Jag har en sån här randig kjol. Med lila, rött och blått och grönt. Och i majden, i förklädet, så är det också samma typ av ranning. Pryskan har jag här på höger sida, kjolsäcken. Och jag vill ju att folk ska komma och titta på hur fin den är så att den döljer jag lite sådär snyggt. Jag har en vit blus som förr var gjord i linne, men den här är i bomull med ett litet krus här framme. Förr hade de ganska påkostat en del och kallade dem ganser. Jag har ett rött livstycke. Och jag har lite gula knappar i det. Men det är mycket möjligt att det fanns snörlöv med söljor som man trädde ihop snörlivet. Här har vi ett annan typ av liv. Men här ranning igen som återkommer i lite olika färger. Och den här valken längst ner på det gamla snörlivet hittar man ofta. Seltjes-halsduken, silkeshalsduken är lila. Och den här typen av silkeshalsduk, den pratar man ofta som en av de första silkeshalsdukar. De här rutorna med grönt och lila och gult, guldfärgat. Min är väldigt sliten, men jag använder den länge och väl. Och sen håller jag ihop silkeshalsduken med ett litet smycke här. Och sen har jag min hetta på. Med bindlar där bak. 2 av varje typ. En rosbindel med lite rött i och rött och glitter och en grön. De kan variera. Man ser väldigt olika på olika mössor. Och det här är ju en ungmös hetta. Jag var ogift länge och de är mycket snyggare. De som för den ogifta kvinnan än för den gifta. Den här gifta kvinnans hatt, den är vit, helt och hållet vit med spets. Men då ska man ha den här lite framåt i pannan. Och det är kanske också lite av det man kan säga är typiskt för Järnadräkten. Stoppa ner härsklet ordentligt här. Det ska inte hänga något fransar ute nu. Men på gamla bilder så ser man ändå att det fanns sådana som hade dem utanför också. Men jag blev tillsagd någon gång i ungdomen att jag ska stoppa ner harsduken ordentligt. Så det gör jag. Ner med den och framåt med hettan så att man ser lite täck ut, var det någon som skrev om just Järnakvinnorna. En ordentlig spets. En lång som sitter hårt rynkat. Och sen var det de här ärmarna på livstycket också. Hårt rynkade både ner till och upp till.
Och innan man hade ångstrykjärn så vet jag 17 om. Det måste ha varit ett oerhört jobb att stå och stryka skjortärmarna och blusärmarna innan man var klar att gå på dans eller vart man nu skulle.